Jag är uppe. Jag vill bara påminna kronprinsen om att frukosten är slut om 5 minuter. Hälsat mig. Jag heter William. Simon. Tja! Tja. Hur är läget? Det är bra. Jag måste gå. Vänta. Jag tänkte gå ut. Ska du hänga på eller? Lilla! Lilla! Ner! Lilla! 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 Sluta, du får inte. Lilla! Lilla! Lyssna. Ser bra ut, Simon. Tack. Du behöver inte oroa dig för balansen, det kommer komma sen. Du kan tänka på att dina strokes ska vara så nära vattenytan som möjligt. Du slösar så lite energi som möjligt. Men det är... Jag kan gå och fixa. Jag kan ta det, det är lugnt. Ska du ha ketchup på senap? Ja. Kokt eller grillat? Grillat. Det är du. Okej. Tack. Bra. Gillar du? Va? Pratar du om? Ja, jag ser att det är någonting. Bror, du gillar honom. Nej, jag vet inte. Ska du ha kokt eller grillat? Och så behövde han avsluta din mening. Vad händer? Gillar verkligen. Men sluta fråga. Bror, du gillar. Om jag skulle stanna, skulle du kunna göra mig sällskap? Jag hade tänkt svara, men... Det är lugnt. Ja, jag förstår. Jag vill att du raderar våra sms. Va? Jag kan inte hålla på med det här längre. Vad fan har du tagit? Sätt dig upp. Sätt dig upp. Kom. Vad har du gjort? Tack för att du kom. Du är verkligen här. Vad fan vill du? Du är så fin. Du är så fin. Minns du vad du sa till mig igår kväll? Ville, det är okej. Ja, det gör jag. Jag tycker om dig också. Hur mår du? Bra. Hur mår du? Bra. Förutom att jag... jättedålig andedräkt. Åh, fy fan. De har bett mig gå ut och säga att det inte var jag i videon.
Seriöst? Mm. De vill att jag gör ett uttalande på slottet på lördag. Hur skulle du inte göra det? Vill de att du ska sluta träffa mig? Ja, det vill de nog. Men jag vill inte. Vi är ledsen. Men det var liksom det enda sättet. Men det här behöver ju inte förändra någonting mellan oss. Jag vill inte vara någons hemlighet. Förlåt. Jag älskar det. Hoppas du får en fin jul. Tack Simon.